Joakim Örström, du är ordförande i IFK Ystad. Jag har precis bevittnat, ja, sammanfatta själv den här krossen mot Varberg. Ja, det var lite urladdning här för man vill säga. Vi har ju haft lite, jag ska inte säga att det är turbulent, men vi jobbar ju med att få ordning på ekonomi och få ihop allting under denna säsongen. Och det är klart att det blir oroligt i klubben och i spelarleden också, men vi har en fruktansvärt god moral och vi har en härlig kampglöd i både i klubben och bland spelarna. Och det fick vi bevittna här idag. Det är helt fantastiskt att se. Det känns jätteskönt så här efter. Och det var ett helt gäng. Det var flera hundra i VIP:en också med företagare, sponsorer och annat löst folk. Ni verkade, du såg ut som på gamla goda IFK Ystad-tiden här, nästan på början på 90-talet. Ja, du har rätt. Känslan var väldigt, väldigt god idag. Och vi jobbar ju hårt genom hela föreningen för att vi ska kunna både göra bra resultat och för att alla ska må bra i klubben. Och det arbetet fortgår och vi kommer faktiskt här om den 19 när vi spelar hemma här så kommer vi till ha en liten extra träff i samband med VIP:en med våra partners här och beskriva läget i klubben och hur vi nu går vidare. För det är rätt mycket jobb som har blivit gjort här de sista månaderna och det vill vi beskriva och vi vill beskriva processen framåt också. Jag har ju tappat 4 A-lagsspelare, det sägs att det inte ska bli mer, men sammanfatta då utan att lämna in en revisionsberättelse. Hur mår IFK Ystad? Idrottsligt så mår vi ganska väl om jag ska säga det. Inte bara för att vi slog Varberg här. Vi har ett gäng på ungdomssidan, ett gäng ungdomslag som gör fantastiska resultat. Är på väg genom USM med pojkar 07-08. Vi har ett damlag som har börjat väldigt bra och vi har våra Ystad-pågar som går jättebra också. Det som är extra kul är att det är mycket Ystad-killar som är på plats nu. Både i YP och i vårt elitlag. Och det ser vi här idag. Fantastisk insats av de här killarna som faktiskt kommer här ifrån stan. Det är jätteroligt. Och hur mår det på Ystad om man tittar lite grann i böckerna då? Ja, tittar vi i böckerna så kan man väl säga så här att vi har en liten puckel här med en ryggsäck som vi har med oss sen föregående år. Och det, hur stor är den puckeln då? Ja, det har ju stått tidigare i medier och det är runt 900 000 och den hoppas vi att vi har löst här i dagarna. Då är det faktiskt så att då handlar det egentligen bara om att vara framåt och titta framåt. Då har vi ingenting som ligger i ryggsäcken och skvalpar så att säga. Mm. Så att ja, rent ekonomiskt så jobbar vi stenhårt för att ro detta i land. Och vi är en bra bit på väg vill jag säga. Känner ni annars att i den här stan att ni börjar hamna längre och längre i Ystad IF? Med tanke på att de har tagit SM-guld, de är ute i Europa. De värvar spelare till och med några av era bästa så här. Att steget mellan YF och IFK har blivit lite för stort? Inte att det har blivit för stort, utan det är, alltså steget finns där, precis som du beskriver. Vi ska inte snägla allt för mycket på just IF, vad de gör. Givetvis det de gör bra kan vi kanske göra efter, men annars så ska vi ju göra vårt. Vi är inte på samma ställe i näringskedjan och vi har inga ambitioner att vara där heller. Utan vi behöver jobba med vårt helt enkelt. Just nu är det ekonomin, men absolut också se till att vi idrottsligt fortsätter den utvecklingen. Så jag vill trycka på det igen, att vi har verksamhet i klubben som är väldigt, väldigt bra. Och den vill vi också lyfta fram. Och det kommer vi att göra här framöver. Hur stort är stödet från näringsliv? Idag såg det ut att vara ganska rejält. Jag vet inte hur mycket grogg ni hade där inne, men det såg ju väldigt förtroligt. Man tänker inte att, oj, det här är en klubb i kris när man kom in där. Nej, alltså man ska väl säga så här att vi har väldigt trogna partners, om jag ska uttrycka mig så. Och sen är det ju naturligtvis lite lättare när vi hade 2 segrar i ryggen här. Varberg kommer på besök, det är lördag. Vi stärker aktierna ytterligare när vi slår Varberg här, så att ja, men vi har en ganska stor trogen partnerskara, men den behöver växa den också, så ska jag säga. Och om man tänker då som företagare i Ystad att shit, IFK Ystad, de vill jag stötta, då kontaktar man dig på mejlet förmodligen. Ja, det går alldeles utmärkt. Då ringer jag upp direkt kanske. Eller så man ringer dig klockan 3:30 mitt i natten. Jag gör det också. Ja, okay. Jag svarar. Bra. Jocke, det ska bli kul att följa IFK Ystad framöver, både sportsligt och organisatoriskt. Lycka till. Tack så hjärtligt. Tack.